Då så, klockan har slagit 21.00. Varmt välkomna till Uddevalla Kassettfestivalen dag 2 år 2020. Välkomna vår fina lilla publik som sitter här. Och varmt välkomna alla ni som kollar på nätet. Till er som är på plats här så gäller som Folkhälsomyndigheten säger nu, håll avstånd och var försiktiga. Handsprit finns lite överallt. Nödutgångar har vi där, där och där nere. Men nu åker vi, mina damer och herrar, Berg och Bedragare. Kan man skåda kaos
lugn och ro. Se naturen, se vinden. För flera om vår gamla bo. Kan du se mig?
Tack så mycket. Kväll och jättekul att vara här. Per Baltzare på saxofon. En applåd. Jag heter då Berg och Bedragare. Vi ska spela vidare. Hoppas ölen och vattenpiporna smakar. Vi ska ta en sen. Vi kör vidare med en låt som heter Änggårdsbergen. Höstens väg, hur ska du kunna se?
Pontus Blom på Michael Jackson bas. Thank you.
Edvard Sensier. Gitarr. Och mannen i fiskskjortan, Johan Weber på stil. Nu ska vi spela vår sista låt som heter Hamnen. Tacka kassetten och Lars för den här kvällen. Om jag startar den här kvällen. Här kommer hamnen. Jag kör med solnedgången, röd i mitt bagage. Jag glöder med den de minnena jag. Allt som alltid blir lika bra igen.
inför horisonten. Som om han hjärtats mörkerland, blind för att skilja på köpt kärlek och sand. Då dras jag mot det öppna, mot det utanför, lika våldsamt som drar magneten i min röv mot hamnen. Men jag ska ingenstans hamna. Jag längtar dig. Tack så mycket.
live. Hej. Jag ska bara byta gitarr. Kul att få vara här. Jag trodde inte jag skulle på festival i år, men så blev det ändå. Vi kallar oss The Alleries, för de som inte vet. Och vi tänkte börja spela en låt som vi inte skrivit själva. Vi ska skriva en låt som är, eller vad säger jag, vi ska spela en låt som är skriven av en man som tyvärr gick bort tidigare i år, i mars. Väldigt fin musiker som hette Bill Withers. Han skrev en väldigt fin låt som hette Lonely Town, Lonely Street. Den tänkte vi börja med. But this is really
Tack så mycket. Okej, nu ska vi fortsätta med en låt som vi har skrivit själva, som heter Quite Alright. Find that bad alright. Well, ain't that quite alright? Tack så mycket. Ska jag byta gitarr igen? Under tiden kan ni säga hej till Marcus Olsson bakom trummorna. Här. Sen kan ni säga hej till Fredrik Hesse på gitarr.
Även Jonas Olsson på bas. Sen vill jag att ni ger en väldigt stor applåd till Kalle Widén på stilgitarr. Nu ska vi spela en till låt som heter Looming Angel. Still keep looming on.
Tack så mycket.
of mine are hard to relax. When I'm thinking about my home, got lovely memory floating on by. Big memories and start to run.
Nu ska vi spela en sista låt. Jo. Ja, just det. Även vår längsta låt. Fast det är inte vår låt. Det är ytterligare en cover som jag tyvärr inte vet vem som har skrivit. Men Dusty Springfield gjorde en populär version av den på 70-talet. Och den heter Spooky. Och nu ska vi försöka oss på den. Thank you.
You're not what it seems, oh love. Said who won't like it. In my lonesome hay, said who won't like it. Tack så mycket.